Jag skulle vara klar för nästa patient. Herr Olsen, ta plats. Ja, sitt ner, sitt ner. Beklagar, jag var lite sen idag, beklagar. Ja, välkommen tillbaka. Ja, tack så då. Ja, det har blivit någon timme rätt och vart. Ja, det har blivit någon psykologtimme rätt och vart. Det har blivit det, ja. Ja. Kommer vi göra färdig idag kanske med... Ja, vi får se. Men vet du vad, herr Olsen, jag har tänkt på det att du har varit här så ofta att kanske vi ska börja bli på förnamn med varandra. Ja, det har varit lite gos. Alltså, ja. Att de kallar dig bara för Frank Arne. Ja. Så kallar jag det bara för... Doktor Amundsen, ja, såklart. Ja. Nej, men jag har tittat lite i journalen din. Och vi kan väl med säkerhet fastslå att jag är ganska så schizofren. Ja, det är inte mig faktiskt. Ja, till nu har jag avdäckat hela 7 personer som har infiltrerat din psyke. 7? Ja, 7 personer, ja. Och dessa skapar mega problem för dig. Jag vet. Ja, nu har inte lägevetenskapen kommit så långt på detta område. Men jag har en teori om att hvis jag snackar med var enkelt av dem, så kanske jag får dem bort. Vad säger du till det? Ja, så kanske jag pussar käften för du kommer så nära, så har det varit egentligen grej din. Ja, men vi lar det ligga. Ja. Ska vi bara börja då? Ja, vi är färdig. Ja, Tor Erling Staff, är du inne i här idag? Ja, du kan du banne på. Ja, ganska grätten nu, hör jag. Käften är det. Ja, det var det jag tänkte. Har detta sammanhang med det vi snackat om vid förra konsultationen att det synes Frank Arne har för mycket sex med sin kone? Ja, det kan vara inne på lite av problematiken som och föregår in i den skrotten, för att säga det slik. Ja. Men vi må hålla käften deres. Ja. Men nu har jag själv kommit ut av skapet. Ja, fan. Håll käften sånn. Ja. Och stått fram som en offentlig homse, så har Olsens sexliv med kvinnor, det syns jag är direkt motbydlig. Ser du det? Kjøpse. Ja. Jag syns att kvinnokroppen är ganska tillbakestilt i förhållande till manskroppen. Ja. Manskroppen syns jag är lite mer och mer unik och deilig, hvis man först vänder sig till rumpedasken, för att säga det slik. Meget intressant. Sitt ner, herr Staff. Jag har inga flera spörsmål. Nej, tack. Men bara lägga till att jag tror inte helt dina synspunkter är i samsvar med en av de andra personerna där inne. Eller vad säger de här, Bastesen? Ja, det kan ju ta det fram på det. Hur ser det ut och gå? Var det inte det jag tänkte? Jag trodde fan inte du kunde tänka så när förbarnen hade kvittfrakken gjorde det till. Ja, men Bastesen, vad är problemet ditt med homofiler? Ja, då fan inte något emot de homofiler, det är fan inte det jag snackar. Det är nu säger jag på vägna mig själv då, hela kyrkpartiet, homofiler eller rumpisar, vad fan det kallar sig för, det är det här med dig. Och de kan få lov att gå kor i viljan, bara det går ner i fjärra för mig, så allt gör. Jaha. Så du ska ha dem i fjärra? Ja, låt dig gå i fjärra och plocka blomster och tang och manchi. Det är fan det du höll på med. Men det må fan inte komma upp på hovedvägen och börja klor med en ankron. Det kan jag förlära dig med en gång. Det vill jag be för vännen. Det kan jag hälsa sig med en gång. Men herr Bastesen, då förstår jag det slik att på en måte har du inte något emot dem, men samtidigt som du har något emot dem, vad är det du är så emot? Jag är emot dig i rumpisande fan. Så det är jag emot. Men jag är emot det där, du får fan inte märka vad som sker i världen i förbarnen och fjolpejs där du står. Ja, varför får man höra det då? Ja, du ska få lov, du ska få lov att adoptera unga, du ska få lov att gifta sig, kärska, du ska få lov att gå hur du vill, det går till helvete hela grejen. Men barna kan väl ha det gått tillsammans med ett homofilpar? Ja, så de menar att de kan ha det gått. Ja. Kan du tänka dig de unga som står upp på morgonen i syftige på söndagsmorgon och ska in och lägga sig med föräldrar? Så ligger 2 feite, svette punghester och klinar inne i sängen. Så det händer att de får det gott när de unga blir så förbannade. Jag tänker på det, jag har blivit hundra att jag tänker på det. Förbannat vart och det. Så, Bastesen, vi lar det ligga. Ja, det kan du ta det fram på, jag ska la det ligga. Det kan du också ta det fram på, jag ska la det ligga. Frank Arne, är du där? Ja. Vi droppar Bastesen för en stund. Men sist du var hos mig så snackade vi om akkurat det att du driver med revy, att det också skapar problemer. För när du tänker på revy så dockar dessa gamla revystjärnor fram hos dig. Och, ja,
Einar Ros, Leif Juster och till och med Kari Dis. Ja, det är ingen pussel. Jag började prata om revy. Då får jag någonting som bara att det är revy så är det... I någon på gummisål är det någon på gummisål är det. Det kan du se in på Svanne Hans och käften bara. Vilket är ett fint folk vi kall. Vi kan sitta på ena och något fint folk vi har bara säga. Och vanne steg, och vanne steg, och vanne... Nej, halj och dra, halj och dra, och halj och dra. Och pulsemacke, pulsemacke, vad har du gjort av dig? Pulsemacke, pulsemacke, vad har du gjort av dig? Pripprom, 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 pripprom. Det där må du få bort. Ja, det må virkelig unnskylda att jag ler så rått och hämningslös. Men jag synes just det där så morsom. Kanske vi ska la han få vara där. Ja, ja, ja. Men Frank Arne, så fortalte de mig också att jag har ett problem med Lars Bremnes och briller. Det är pinligt. Alltså. Jag hörde en sång i bakhuvudet och så börjar jag jävla brilla över folk. Det är helt bort i helvete. Vad säger du? Jag hörde en sång. Det är den på tur. Han har fått sin nya brilla. Det faller sig på uppfattningar. Han har smilt som en reklam. Han har fått sig damer. Meget besynderlig, meget besynderlig. Och så förstår jag det slik att Bastelsen krangler med Bremnes också. Nej, det har jag inte hört åt dig. Ja, det kan du ta telefon på, det krangler dig nu. Har du hört i texten han skriver i förbarn och klänpisen och sätter och skriver i texten? Jaha, så det är för högt flyvande för dig. Nej, för att säga det sån att han är Bremnesgrunden, säkert en grej kar och allt det där, men han skriver i texten så fan inte människa förstår vad han skriver. Vad är det du inte förstår? Har du hört i texten? Det är en metafor jag bodde i helvete, men det var i fjäll och du var i sky och i helvete det snackar. Ja, men det är ju nordnorsk prosa. Kan det nordnorsk beröva? Kan jag för helvete skriva ordentligt när jag ska skriva på nordnorsk? Bremnes, vad säger du till detta? Är du lite för vanskelig att förstå? Nej, det är... Hvis det var i fjäll och du... Jag ska vi kyssa, och vi ska kyssa, och vi ska kyssa, och vi ska kyssa. Jag skrev allt här. Vet ni vad, Bastelsen? Detta synes jag var vackert. Ja, det var jävligt vackert, men skönt du kan det vara snack om i den sången. Ja, det är ju om nordnorsk natur och kärlighet och allt. Ja, men du ska sjunga om Nordnorge kan du fan inte skriva att vi skönt kan det snack om. Kanske jag skriver för exempel, vet du, Eva är en torsk och du är en hött som ska slå dig i skulden för helvete. Jag provar flöta med hela båten för helvete att vi skönt kan det vara snack. Jag blir så förbannad på det förbannade taxan han skriver, hoppas vi tullar det. Så, hyssna. Så, hysch. Vad? Ja, hysch. Vem är du? Så god kväll med mig, mitt namn är O, det är puss. Jag sitter och hör på jävla god konsert, dialog mellom menneskelig forhold, mellom en patient och en drittsäck. Vem jag? Och då kommer vi att tänka på en sång jag skrev jävla tidigt på 40-1950, slutet av 80-talet. Jag skrev en jävla fin sång och det gick akkurat på mellom menneskelig forhold mellom en patient och en drittsäck. Hvor i helvete
helvete fikk du denne jobben? Hvor i huleste fikk du den ifra? Har du dunket den av i huet eller gått med trange lur? Hvor i helvete fikk du den ifra? Hvor i helvete fikk du sangstemmen fra? Spør nå jeg. Frank Arne. Dette synes jeg begynner å bli en meget alvorlig utvikling på sykdommen din. Er vi ferdig? Nei, dette kommer til å ta tid, meget lang tid å få kurert. Så lang tid at jeg faktisk foretrekker at jeg betaler for hver enkelt time heretter. Ja, ok. Ja, og skal vi se, det var 1200 kroner per time gange deg pluss alle de andre. Ja, vi runder det opp til 10 personer for å gjøre det enkelt. Det skulle bli 12.000 kroner, det. Vil de betale med kort eller kontant? 12.000 er jo ikke så mye. Jeg må jo da betale med lyse øyeblikk. De står her og sier at de har konsultert med min klient. De skulle ha 1200 per time. Stemmer ikke dette? Hold kjeften deres. Nå har det sett slik at vi i advokatforeningen har en mulighet til å ta 2400 per time ganger 10 personer, som de selv nevnte, blir 24.000 kroner minus deres honorar på 12.000. Da er de herved skyldig min klient Frank Arne Olsen 12.000 kroner. Stemmer ikke dette? Vil de betale med kort? Det var da som fillen at vi ikke skulle bli kvitt denne advokaten i dag. Ingen flere spørsmål? Vi lar det.